Hej och välkomna till vår andra livesändning i Almedalen. Och ja, det börjar samlas folk här till vår andra seminarium. Vi har haft det tidigare idag. Och nu blir det ett otroligt spännande seminarium som har temat vad vill vi med politiken och vad vill vi med Sverige? Om politikens mål och meningen med livet. Och vi har en lång rad spännande medverkande som ni kommer att kunna följa här om ni tittar direkt eller om ni tittar i efterhand. Det spelar ju absolut ingen roll. Vi tror att det kommer att bli ett spännande seminarium. Och ni är varmt välkomna hit till Vårdklockans kyrka i Visby i Almedalen. Då vill vi hälsa er varmt välkomna till eftermiddagens seminarium som arrangeras utav Newman-institutet, högskola för teologi, filosofi och kultur och studieförbundet Bilda, för kyrka och samhälle och så Ekumeniakyrkan. Och vi befinner oss alltså i Vårdklockans kyrka som är tillhörig Ekumeniakyrkan. Och igår var vi i katolska trädgården tillsammans och idag är vi här. Jätteroligt att så många har kommit till detta spännande seminarium som alldeles strax ska börja. Ekumeniakyrkan är ju alldeles ny, har bara funnits i 2 år. Förra året när vi var med här i Almedalen så hette vi Gemensam framtid, det var vårt arbetsnamn. Men nu äntligen har vi fått ett namn och nu heter vi Ekumeniakyrkan. Och Ekumeniakyrkan är alltså bildat ett nytt kyrkosamfund av bildarsamfunden Svenska Missionskyrkan, Svenska Baptistsamfundet och Metodistkyrkan i Sverige. Och vi tycker att det är självklart att vi som kyrkor ska finnas med här i Almedalen. Vi menar att tro, politik och samhällsengagemang, det hör samman. Tro levs i vardagen och i världen. Och som kyrkor så är vi ju, precis som alla andra, en del av samhället. Och vi vill finnas i samhället och i den värld vi finns i. Och det handlar ju om att se andras behov, se de sociala och ekonomiska sammanhangen, vara med och ta ställning, påverka och förändra och bygga ett gott samhälle för oss alla. Och nu detta seminarium som också sänds på webben, livesänds på ekumenia.se. Nu är rubriken för detta seminarium, vad vill vi med Sverige? Om politikens mål och meningen med livet. Det känns ju otroligt stort och spännande. Och bra. Och jag vill också bara tala om för er att det finns, om ni blir törstiga, finns det vatten, det finns kaffe, det finns te och det finns chokladbitar där nere så man kan få lite energi här om ni behöver. Nu vill jag hälsa vår moderator som är David Berglund. Välkommen och jag lämnar över ordet till dig här helt enkelt. Ge honom en applåd också. Alldeles för tidigt att applådera. Man vet aldrig om det är värt det. Eller rättare sagt, det är helt rätt. Så är det gjort. Tack så mycket. Det är jag som ska avbryta. Det är min funktion. Politikens mål och livets mening, vad vill vi med Sverige? Ganska fluffigt ämne kan tyckas. Vi får tillåta oss att vara lite fluffiga kanske och så får vi se hur konkreta vi kan bli också. Jag tänkte bara inledningsvis läsa. Bengt Göransson skrev så här i en bok som kom för några år sedan. Politik, det kan ju vara bra att börja där. Vad då politik? Politik handlar inte främst om att fatta beslut, påstår han, utan om att bearbeta samhällsproblem genom tankeutbyte mellan människor där deras värderingar får påverka ställningstagandena.
Igår så var jag på, det är ju många arrangemang på Almedalsveckan, om ni inte visste det. Det finns ännu fler än det här. Det finns till och med ställen där, andra ställen där de samtalar med varandra framför människor. Så där. Jag var vid ett boksläpp, det var en bok som släpptes som hette Svära i kyrkan. Antologi, en antologi om evig tillväxt i en ändlig värld, så tror jag den heter. Nätverket Steg 3 står bakom den. Statsministern gjorde lite reklam för McDonald's igår i sitt tal, så då kan jag göra reklam för en liten antologi, tror jag. Där var det dels Anders Wickman som var en av författarna. Han sa så här: det strömmar just nu massor av riskvilligt kapital till utvinningen av skifferolja och skiffergas, samtidigt som investeringarna i förnybar energi för första gången på 10 år gått ner. Boken handlar om tillväxt, om klimatkris, om energikris. Så. En annan deltagande och författare i boken, till boken, heter Anna Borgeryd. Bagerifabrikant, typ. Så säger man kanske inte. Men hon har haft en bagerifabrik i alla fall. Hon pratade om att köpkraften, som företagare pratar om, att köpkraften måste ges ramar som gynnar målen. Att beteenden som köpkraften släpper loss är problematiska. Och så sa hon, företagare inser det här och inser att man inte kan vänta på politikerna. Och där är en av frågorna kanske att börja i. Är det så att politiken inte tar roll, inte ligger i framkant, inte är rimligt forum för riktigt stora frågor? Går det att prata om allt stort i politiken? Gör man det? En del tycker att valrörelsen 2010 handlade om 100 lappar i plånboken. Igår och i förrgår och i några dagar innan dess så började ju det kännas som att valrörelsen är igång igen inför 2014s 2 val till EU-parlament och till framförallt riksdagsval och så vidare. Och nu börjar det handla om ganska många 100 lappar i plånböckerna nu också. Och frågan nu är alltså, finns utrymmet att tala om kanske större, kanske svårare, kanske mer långsiktiga frågor i politiken? Vad vill man egentligen med politiken? Vad finns det för mål? Det är inte jag som ska prata om detta, som tur är, utan det är andra som ska hjälpas åt med det. Och den första av dem som jag skulle vilja att ni välkomnar med mycket varm applåd är Ulf Jonsson. Välkommen fram, Ulf. Ulf är redaktör för tidskriften Signum som ges ut av Newman-institutet, som är ett katolskt institut, en katolsk högskola, och som har grundats av jesuiterna, eller hur? Du får ta en mikrofon där. Och det är din miljö liksom. En artikel i senaste numret här har rubriken, såg jag, hur många katolska kyrkor finns det? Ja. Hur många katolska kyrkor finns det? Jag vet faktiskt inte riktigt. Det är inte så lätt att svara på det. Men jag kan rekommendera artikeln i senaste numret. Det får man en utmärkt utredning om det där. Men det finns i alla fall ett antal som kallar sig katolska. Ja. Jag hörde också dig igår i ett samtal där du citerade Jürgen Habermas ungefär så här, att det räcker inte med majoritetsbeslut. Det måste finnas ett samtal där alla får vara med. Ja, jag har ägnat mig ganska mycket åt Jürgen Habermas just. Han är en mycket intressant filosof i det här sammanhanget, eftersom han är själv inte troende, han är ateist. Men han har reflekterat väldigt mycket kring religionens roll i samhället och vad det är som religion kan bidra med i också i politiken. Habermas har den här uppfattningen att religion är viktig, att det är viktigt att de religiösa samfunden och den religiösa tron får finnas med som en slags motivationskraft i människors liv. Men samtidigt som han vill ha naturligtvis en klar åtskillnad mellan sådana saker som kyrka och stat och så. Bra, tack. Ulf Jonsson alltså. Och nästa som jag vill välkomna fram är Johanna Jönsson. Välkommen. Johanna, du är ordförande, är det så, i Stureplanscentern? Ja, det stämmer. Och du jobbar i riksdagen och åt Centerpartiet, eller du jobbar åt Centerpartiet?
Jag jobbar åt Centerpartiet, men det är inte därför jag är här. Nej, utan det är för att... Det är för att jag är ordförande i Stureplanscentern, ja. Mitt ideella engagemang. Precis. Kommer från Dalarna, Sollerön. Jajamensan. Och är profilerad som frihetlig och liberal. På någon... Ja, jag har kallat mig frihetlig idealist. Just. Framförallt, jag tycker liberal har blivit ett så konstigt begrepp. Mm. Det är många som använder det som jag inte alls håller med, och det finns andra som använder det som jag håller med, och sen finns det sådana som jag håller med som inte kallar sig liberaler. Så att... Det är svårt med, det är så med begreppen ofta. Ja. Brukar du prata, du steg in här och sa, jaha, ska vi vara i, vi ska vara i kyrksalen. Så. Brukar du prata kyrkor? Nej, alltså jag brukar inte prata så jättemycket inför folk sådär överhuvudtaget, annat än i jobbet. Men för bara, jag tror det är 2 veckor sedan, på midsommarhelgen så pratade jag faktiskt på en fäbodgudstjänst för att min mormor bad mig. Och det var ju inte en kyrka, för det var ju i en trädgård vid vår stuga i fäboden. Men ändå en kyrka. Ja, på sätt och vis. Just. Vad går inte, ett kort svar, vad går inte att föreslå i svensk politisk debatt om man vill undvika att bli tokförklarad? Ja, men det är ju så intressant, för vad är politisk debatt? Om vi menar den mediala politiska debatten så finns det ju massor med saker som man inte kan föreslå utan att bli tokförklarad. Men jag har politiska debatter hela tiden. Jag hade en igår kväll där vi pratade om allt möjligt som kanske i media inte skulle gå att prata om, men som gick jättebra i den politiska debatten. Mm. Så det beror på vad man menar. Men i media så finns det enormt många ämnen som är knepiga. Nämligen? Alltså jag skulle kunna ge... en mängd exempel. Men exempel. Det är väl inte sakfrågorna kanske som är det vi ska gå in på just nu. Okej. Vi fortsätter. Och då välkomnar jag Marie Demke fram. Marie Demke, Göteborgs universitet. Visst är det så? Det är hemhörigheten. Och Göteborg. Mm. Ja. Du är professor i statsvetenskap. Stämmer. Och metodist. Visst är du det? Innan Ekumeniakyrkan fanns så var jag medlem i en metodistförsamling. Ja. Nu är jag medlem i Sankt Jakobs församling i Ekumeniakyrkan. Just det. Ja. Det är så det har blivit nu. Men jag måste säga att jag känner mig rätt som metodistisk. Ja. Jag tänker vi är in i en metodistkyrka, eller möjligen på samma sätt än före detta metodistkyrka. Och det känns lite roligt på sitt sätt. Du har forskat på sociala och politiska skiljelinjer i olika sammanhang, främlingsfientliga rörelser och även just på religionens politiska betydelse. Och så är du här på Almedalsveckan. Hur länge har du varit här nu? Sen i måndags. Mm. Är det firmafest för den politiska eliten, eller är det en demokratisk nödvändig sak det här? Nödvändig vet jag inte om det är, men det är en unik demokratisk möjlighet. Och sen är det ju lite... vad man gör av det. När jag satt och samlade ihop mig lite på ett café här borta så var det ett antal unga personer, 6, 7, 8 stycken, som diskuterade just Almedalsveckan. Och det som jag tyckte var intressant, det var att de, särskilt en av dem hade uppenbarligen kommit hem väldigt sent och kanske inte varit alldeles nykter. Och beklagade sig över detta faktum. Men samtidigt så fanns hos allihopa en otroligt engagemang. Vilket seminarium ska vi gå på idag? Det här verkar intressant. Och sossarna har ju ett ekonomiseminarium och där är något om nyföretagare. Ska vi ta det? Och sen måste vi köpa ost för att vi ska ju ha fest ikväll. Alltså, det fanns en ganska skön, tyckte jag, kombination av att man faktiskt har roligt att träffas, men det finns också ett djupt engagemang. Så att jag tycker det är väl lite Almedalsveckan. Vi är på politikfestival. Ja. Vi hoppas det inte går som för Peace and Love. Ja. Nej, inte som Hultsfredsfestivalen heller. Nej. Bra. Välkommen. Sofia Kamneri. Som är biträdande kyrkoledare i Ekumeniakyrkan. Ja. Och du är pastor och du är forskare. Ja. Är du forskare nu? Eller nej, har du... inte så mycket. Nej, men du har jobbat mycket med forskning. Ja. Och så bor du i Hässelby. Ja. I västra Stockholm, ganska nära Järvafältet, eller hur? Ja, väldigt nära. Ja. Ja. Det är så långt ut man kan komma i Stockholm innan det slutar vara Stockholm. Så kan man säga. Så är det. Mm. Vad vill du att valrörelsen inför riksdagsvalet nästa år ska handla om? Vad vill jag att det ska handla om? Kort svar. Du får säga pass. Man får säga pass.
Jag lovade ju dig enkla frågor här i början. Frågor. Att det ska handla om ett vi och livet som gåva. Och inte jag och begär. Jag vet att du har sysslat mycket med försoning. Mm. Man kan fundera på vad det är. Det är en ganska stor diskussion. Mm. Men om man pratar om att allt trasigt måste bli helare på något vis. Eller borde få bli helare. Mm. Det kan vi komma tillbaka till, tror jag. Vad det betyder för ett samhällsbygge. Mm. Men innan vi gör det så välkomnar vi fram panelens sista och femte medlem, och det är Göran Greider. Välkommen. Chefredaktör Dala-Demokraten, för detta chefredaktör för Telem. Ja, det var länge sedan. Det var ett tag sedan. Ja. Det var bra. Mm. Ja, det var ju väldigt bra. Ja. Bättre än Signum. Ja, jag tycker det. Jag tycker det. Men till en finns inte. Det gör Signum. Nej, ja, precis. Du var med på ett seminarium som hette Det är mediernas fel igår. Ja, det handlar om hur svenska medier bevakar det som sker inom Europaunionen. Är det mediernas fel? Nej, jag hävdade då att det var faktiskt Europaunionens fel. För att det är ingen särskilt genomskinlig organisation. Det är praktiskt taget ingen som kan skilja ministerråd från EU-kommission och Europaparlament. Det är ett väldigt rörigt företag detta, som vi kallar Europaunionen. För mig betyder väl EU mest fortfarande, det är en förkortning av extra utgifter helt enkelt. Okej. Där har vi dig positionerad så att säga. Ja. Hörde du Reinfeldts tal? Jag hörde faktiskt de första 20 minuterna, sen började min hund gäspa så fruktansvärt. Mm. Så vi var tvungna att lämna det hela. Vad synd, för jag hade tänkt fråga dig vad som var bäst i Reinfeldts tal. Nej, jag tyckte den inledande repliken när han på ett väldigt effektfullt sätt avfärdade den här skanderande, jag vet inte vad det var, någon sorts sverigedemokratkör som stod där. Det tyckte han gjorde väldigt snyggt. Han tog det lugnt och sa bara, jag återkommer till er senare. Det tyckte jag var väldigt snyggt gjort faktiskt. Mm. Bra gjort också. Han återkom också till dem senare. Mm, han gjorde det också, ja. Okej. Det här samtalet ska ske på det sättet. Det här var inte samtalet som ni förstår, utan vi bara mjukar upp. Att de medverkande här får några minuter på sig var att reflektera lite grann över temat. Jag kanske kommer bryta in någonting. Men sen sätter vi igång och pratar bara. Men jag tror att vi gör det i samma ordning. Så att Ulf får börja. Och det är alltså utifrån detta. Vad vill vi med Sverige? Politikens mål och meningen med livet. Ja, eftersom det är så begränsat fråga så kan man ju göra det här uttömmande kort och rakt på. För mig, när man ställer sig inför sån här fråga, så kommer jag att tänka på att vi i västerlandet har en åtskillnad mellan det sakrala och profana. Så jag börjar i ganska generella reflektioner. Det finns en skillnad mellan sakralt och profant i västerlandet. Och vi, om man så vill, kan man gå tillbaka till Bibeln, till Nya Testamentet, där Jesus säger att man ska ge kejsaren det som tillhör kejsaren och Gud det som tillhör Gud. Och den där skillnaden mellan det profana och det sakrala, mellan det världsliga och gudomliga, eller vi uttrycker det. Det är för mig en viktig skillnad. Jag tror nämligen inte att det finns politiska svar och politiska lösningar på alla slags frågor. Lika lite som jag tror det finns ett vetenskapligt svar och en vetenskaplig lösning på alla slags frågor. Det finns vissa frågor som vi inte kan lösa med teknik, med vetenskap eller med politik. Jag tror det är så. Och så min grundhållning är att det finns en skillnad mellan politik och religion. Det finns det. Det är min uppfattning. Det betyder inte att religion och politik inte har med varandra att göra. De har faktiskt mycket med varandra att göra. Men jag närmar mig det där förhållandet utifrån antagandet att de inte är samma sak. Jag tror att det finns frågor i livet som vi, som till exempel lidandets problem eller frågan om livets mening och sådana grundläggande saker som faktiskt vi ställer oss som människor och som vi en eller annan form får möta, som inte har några sådana politiska svar eller vetenskapliga svar.
En konsekvens av det är att jag är klar förespråkare för en åtskillnad mellan kyrka och stat, mellan samfund och stat. Jag menar att det är så det ska vara. Vi ska inte ha ett vare sig teokratier eller statskyrkosystem. Det innebär också inte att religion bara är en privat sak. Det finns också de här, därför att religion är inte bara en sak om vad man så att säga tror själv, vad man privat är övertygad om och så, utan tron inspirerar ju till handling. Den har med värden att göra, med hur jag ser på livet, och en tro som inte uttrycker sig i handling är ju en död tro. Och tron har gemenskapsaspekt. Man tror inte bara som enskild individ utan tillsammans, och handlar tillsammans inspirerad av sin tro. Och här skulle jag gärna vilja hänvisa till Jürgen Habermas, som vi var inne på där i början. Jag tycker Jürgen Habermas är en mycket intressant tänkare när det gäller de här frågorna. Därför Habermas, han som själv inte är troende, han menar att den religiösa tron faktiskt spelar och bör spela en väldigt viktig roll i samhället. I civilsamhället, om vi så vi kallar det. Han menar inte att vi ska ha en religiös lagstiftning. Han menar inte att det politiska livet och så ska vara underställda religiösa auktoriteter eller så, givetvis inte. Men han menar att den religiösa tron kan motivera människor på ett unikt sätt. Och vi behöver den motivationen. Demokratin kan bli trött, menar han. Och den behöver sig inspirationskällor. Och där är religionen viktig. Och jag menar att tron, religionen, det blir ju sen i konkreta frågor, till exempel frågor som har med människovärdet att göra. Ta till exempel eutanasifrågan. Ska vi ha aktiv dödshjälp? Jag menar att ser man på det mänskliga livet som en gåva som är okränkbar i sitt värde, då får det konsekvenser hur vi ser på det. Likadant på frågor om genteknikens utveckling, vad man kan göra och inte göra och så. Det är exempel på frågor. Men naturligtvis handlar det också om hur vi ser på människor som kommer från andra länder. Främlingsfientlighet, tron är lika relevant där. Och i många andra frågor också. Ja, jag vet inte hur länge jag ska prata. Ja, ungefär så här tycker jag. Okej, okay, det är bra. En fråga bara. Handlar det också, får det återverkningar också, tänker du, på frågor om hur man ser på arbetslöshet, socialförsäkringssystem och a-kasseavgifter? Jag tänker mig att tron finns där som någonting som präglar den oss troende och vår sätt att se på frågor. Sen tror jag inte man ska göra för snabba kopplingar till väldigt precisa frågor, därför de troende själva kommer ju aldrig bli överens om precis hur A-kassan ska regleras och så vidare. Så är det ju naturligtvis. Så att det finns, ibland har man ju diskuterat de här sakerna, finns det ett kristet parti eller inte? Mm. Och det finns ju partier som har beteckningen kristen eller kristlig och sådär. Och det får man gärna ha för min del, men jag tror inte man kan göra någon monopolanspråk på sådana saker. Jag tror man ska vara, där finns det också den här gränsen mellan den religiösa tron och det konkreta politiska. Det finns också en gräns att upprätthålla. Mm. Tack så mycket. Johanna? Jag tycker det är så roligt med det här ämnet, för att det är så brett och man kan ju tolka det lite hur som helst. Och välja lite vilken inriktning som helst. Och när jag satt och funderade på vad jag ville säga så tänkte jag jättemycket på det här med meningen med livet. Och det är ju hur stort som helst. Och det handlar ju någonstans också om tro. Ja, men vad tror jag är meningen med livet? Och jag tror att det handlar om lycka. Och det är det säkert ganska många som skulle hålla med om sådär. Lycka, ja, lycka brett, eller vad är lycka? Alltså för mig är det ju lycka. Jag blir lycklig av en massa saker. Jag blir lycklig av att vara ute och rida på mina hästar i skogen. Och jag blir lycklig av att käka jordgubbar. Liksom. Det gör mig lycklig i stunden. Och andra blir lyckliga av att köra Vasaloppet kanske. Eller följa sitt fotbollslag på TV. Saker som jag inte förstår. Och som jag inte blir lycklig av, men som gör dem lyckliga. Och
det är väl det som är lite grejen för mig, att lycka är väldigt olika saker för olika människor. Det är väldigt viktigt för mig att man kommer ihåg det. Att jag kan ju aldrig säga till någon annan att du ska vara lycklig av det här. Men det finns en grund i det hela, och det tror jag är... Alltså jag kan ju sitta och käka jordgubbar och vara olycklig, även om jag gillar jordgubbar. För det finns ju ändå någonting mer, någon slags grund i det här. Att vad är lycka i grunden? Vad gör en lycklig? Och för min del så har det varit jätteviktigt de senaste åren att arbeta med mig själv. Arbeta med hur jag tänker, försöka ha en positiv inställning, ta fasta på det som är bra i livet. Och det tror jag är någonting som ibland faller bort lite grann. Att man pratar mycket om de yttre omständigheterna och var man bor eller vilket jobb man har eller hur man lever sitt liv. Och kanske lite mindre om hur man tänker om de omständigheter man befinner sig i och sådär. Det är någonting som jag tror att man skulle kunna prata mer om. Men för vissa, alltså det finns ju vissa grundläggande värden också som jag tror är jätteviktiga för lycka. Och någonstans så är frihet grunden för allt. Att man har möjlighet att påverka sitt öde. Att det som jag gör faktiskt också påverkar min situation. Om man känner sig som att man är begränsad, att någon annan begränsar en, så tror jag också att man slutar att handla. Och man tar inte riktigt ansvar för sitt eget liv till slut. Det är nog en viktig del i det här. Och sen tänkte jag mycket på det här med hårt arbete. Att just det jag gör också är roligt på vägen. Att det är inte bara vad jag uppnår som är det viktiga, utan att vägen dit är väldigt, väldigt viktig. Jag har en jättefin plansch på mitt kontor som jag skrev ut. Jag hittade den, det var någon som hade länkat på Facebook. Och det är två stora arbetshästar, jag gillar hästar. Och så är det en liten bonde som går där bakom på åkern. Och så står det: lönen för ett väl uträttat arbete är ett väl uträttat arbete. Och det var någonting i den här bilden och den där texten som talade till mitt gamla bondehjärta. Det är verkligen, för mig säger det väldigt mycket. Men den andra frågan var ju lite så här, okej, politiken då? Vad ska politiken ha för mål i det här sammanhanget? Och politik är ett jättestort begrepp. Vi har ju redan varit inne på, liksom, vad är politik? Är det just partipolitik? Är det vad staten ska göra? Är det lagstiftning? Eller är det de samtal som vi har hela tiden i samhället som är politik? Och jag tror väl någonstans att pratar vi stat och partipolitik, då kanske inte den ska ha något mål överhuvudtaget. Annat än att se till att människor inte krockar när de försöker nå sina mål. Så jag tror att det är människorna som ska ha mål och inte partipolitiken och staten. Så. Friheten är grunden för allt, säger du. Ja. Tänker du då att det handlar om att vi i grunden är totalt fria, eller att man ska sträva efter så mycket frihet som möjligt inom de gränser som finns? Jag tycker framförallt att vi inte ska begränsa varandras frihet. Mm. Att vi är fria i grunden. Ja. Yes, Marie. Ja, jag skulle ju gärna betona just det. Hörs det med den här? Ja. Jag skulle väl vilja betona just att det är ändå värderingarna som bär oss genom livet och som bär samhället trots allt. Och det glöms ju ibland bort i all den här vardagspolitiken och vardagsdiskussionen. Och det jag som statsvetare då kan känna en oro för, det är att politiken, i meningen politikens institutioner och medborgarengagemanget, glider isär. Politik blir väldigt ofta någonting tekniskt, någonting som man gör för att få verkligheten att gå runt helt enkelt. Inte det som styr och pekar ut framtiden för oss. Och här tycker jag att de religiösa föreställningarna kan betyda ganska mycket. Olika former av religiösa uppfattningar innehåller ofta ett slags profetiskt drag. Det finns en idé om framtiden, det finns en idé om vad som är rättvisa, vad som är gott, vad som är ett värdigt sätt att leva. Och här finns det väldigt mycket, menar jag, för politiken att hämta när det gäller impulser till engagemang och impulser för visioner för framtiden. Och det märkliga är ju att i Sverige har vi aldrig haft en så
välutbildad, så kunnig och så engagerad medborgarkader som idag. Och ändå upplever väldigt många i det politiska livet och i det organisatoriska livet i civilsamhället att ganska få människor är beredda att gå in och ta ett ansvar för det gemensamma. Till exempel ta ett uppdrag eller långsiktigt binda sig för någon form av arbete. Och jag kan känna en stark oro för att samhället och framtiden förlorar en dynamik på det här sättet. En väldigt viktig dynamik. Och medborgarna lägger all sin entusiasm, sin passion, sin intellektuella kraft på att bygga ett nytt kök istället för att bygga ett framtida samhälle, så kommer det gemensamma att undermineras. Jag menar inte att varje individ hela tiden i varje enskilt ögonblick måste åta sig ett nämnduppdrag eller sitta i någon politisk församling. Men allt det engagemang som finns hos oss måste också kunna kanaliseras in i politikens institutioner. Och om inte annat så finns det i de religiösa samfunden och i hela det civilsamhälle som bygger på en religiös grund ett väldigt starkt engagemang som borde kunna kanaliseras på ett bättre sätt. Jag menar att det här är ett ömsesidigt problem. Det är inte så att det är fel på medborgarna eller det är fel på partierna och organisationerna, utan det här är en ömsesidig problematik. Och jag tror ofta att många på båda sidor ser det men känner sig väldigt vanmäktiga. Vad ska man göra för att nå fram till varandra? Om vi inte gör det så ser jag en påtaglig risk att politiken reduceras just till tekniska lösningar, kortsiktigt, och med det är nödvändigtvis inte dåligt, men ändå lite grann att man lagar efter läge och att de stora visionerna för vårt samhälle, de utspelar sig någon annanstans och innefattar kanske inte heller alla medborgare. Marie, du säger att de religiösa föreställningarna har mycket att ge politiken. Så att säga. Gäller det former också från religionshållet? Kan politiken låna former? Eller behöva? Tänker du organisationsformer? Jag tänker kulturella och snarare former. Alltså att man... Kanske en jag skulle säga att många religiösa organisationer och politiska organisationer lider väl snarare av att man att säga, är fast i former som funkade jättebra för kanske 30-40 år sedan. Och det finns då en förtvivlan över till exempel att människor inte kommer på möten, politiska eller religiösa. Men här gäller det ju så att säga på båda håll att man hittar nya former. Så egentligen står man inför samma typ av utmaning och skulle, tror jag, kunna lära mer av varandra. Inte nödvändigtvis innehållet alltså, utan just att ta vara på det här engagemanget. Tack. Sofia. Jag vill gärna läsa upp 8 teser som jag har formulerat inför det här seminariet. Tes 1. Människan är en helhet med kropp, själ och ande. Tes 2. Människans belägenhet delar hon med alla andra, nämligen att hon en gång ska dö. Denna belägenhet föder per definition existentiella frågor. 3. Existentiella frågor kan inte placeras på toppen av någon slags Maslowsk behovspyramid, som om de endast var relevanta när alla andra behov är tillfredsställda. De existentiella frågorna om död och liv, mening, meningslöshet, fruktan, tillit, ensamhet, relation, resignation och hopp delas av alla människor. 4. Varken politik eller religion bör utgå ifrån ett före, efter, antingen eller, som om att det först var jättehemskt och sen kommer att bli jättebra. Både den politiska och den religiösa retoriken bör istället förhålla sig till ambivalensen, tvetydigheten, för det är den som är sann och relevant. 5. Nu blir det en lång tes. Den framgångsideologi som är rådande i svensk samtid, såväl i populärkultur, politisk som religiös retorik, är falsk och förödande. Att livets mening är att vara frisk, felfri, lycklig,
framgångsrik. Att rätt val och tänkande leder till framgång på livets alla områden. Jag tror att kristna föreställningar som att normaltillståndet är dödsskuggans dal. Att vår dödliga kropp ska brytas ner i tjänst för andra. Att människans kallelse är att tjäna sin nästa skulle kunna ge perspektiv på den där framgångsideologin. 6. Jaget är inte primärt subjekt, viet är det. 7. I ett samhälle där ingen längre vågar värdera och ifrågasätta kunskap, där allt är lika bra, all kunskap lika relevant, då isoleras människor i sina egna universum och försvinner slutligen. Tomhet återstår, eftersom symboler, språket då har förlorat sin kommunikativa förmåga. Det är också en av orsakerna till att vi har en sån religionsrädsla, okunnighet i vårt land. Sista tesen, 8. Människan behöver även skönhet, estetik, besinning, lek, rekreation, konst, kultur, rit och andlighet. Religionen och rätten till den. Din fjärde tes där, jag måste bara fråga, din fjärde tes. Om att man inte kan utgå från ett sen som blir fantastiskt och ett nu som är bedrövligt. Ja, är det ett nej till utopierna? Ja, jag tror inte på dem. Samtidigt så kan man ju fundera på vad de har för betydelse i just att ge input, hopp om förändring här och nu. Men om vi liksom förhåller oss till ett slags idealtillstånd som vi aldrig kommer uppnå, påstår jag. Och att det är det som hela tiden är... ja, just utopin, då kommer vi inte kunna förhålla oss till det som är sanningen, verkligheten, faktum. Nämligen att livet är ambivalent, tvetydigt, alltid korsmärkt, som jag skulle vilja säga som teolog. Tack. Göran. Okej, varsågod. Okej. Ja, det var ju spännande att höra alla fyra här. Nej, men min utgångspunkt är väl detta, att jag tycker att det finns en växande spricka i samhället, inte bara det svenska utan det gäller hela västvärlden. Jag tycker väl att det är så att det finns en, jag tycker jag märker överallt att det finns en stark längtan efter att se ett annat slags samhälle, helt enkelt. Jag tycker det är väldigt påfallande. Jag tycker jag märker överallt i vardagslivet är det lite grann så att man kan träffa en verkställande direktör en sommardag och sitta i en byrå, och den där verkställande direktören för ett stort exportföretag på sin arbetstid tänker bara på en sak, hur han ska öka exporten, helt enkelt. Sen när man sitter och pratar i byrån så kommer man in på andra saker, om hur vi ska skapa ett hållbart samhälle, om hur man ska ta hand om sina barn på ett bra sätt. Och allt det där, alla de där sakerna får liksom inte rum i politiken. Jag tycker det är ett jätteproblem. Alltså. Jag har väl som, om man skulle, det var en bra idé att köra med teser där. Jag kan väl lägga till en nionde tes där. Nämligen, eller påstående så här, va, att vi är mer avancerade än det samhälle vi har stängts in i. Jag vill påstå att det är så faktiskt. Om man tar bara efterkrigstiden här, så är det en enorm utveckling i synen på könen. Det är en befrielse från tidigare genusregler. Det är en annan syn på allt som är avvikande. Det är en växande medvetenhet om biosfärens risken för biosfärens kollaps och så vidare. Det är mängder av insikter som har vällt in över våra medvetanden och som vi har tagit till oss. Oavsett om vi sitter i toppen av samhället eller i botten, så har vi tagit till oss en massa nya insikter om samhället. Men problemet är att i våra arbetsliv, i våra yrkesliv och så vidare, så, och framförallt i politiken, så finns det inget sätt riktigt att uttrycka allt det där. Och det där tycker jag är det stora problemet. Jag ser ju, det är min absoluta uppfattning, att jag ser ett samhälle som skenar mot något som kan bli en slags ekologisk kollaps för åtskilliga ekosystem här framöver. Och jag ser att människor är medvetna om detta, och jag tycker mig se att människor inte vet hur de ska kunna få de här insikterna inväxlade i politisk handlande, helt enkelt. Det är en stor klyfta däremellan. Och det där tycker jag är ett jättestort problem. Och där tycker jag väl att religionen, alltså den religiösa erfarenheten har, jag betraktar den religiösa erfarenheten som ett enormt förråd av mänskliga erfarenheter som man kan dyka ner i och fascineras av. Jag är ju väldigt mycket för, självklart, och jag vill ha ett sekulärt samhälle. Jag tycker inte att gudomliga
teser ska krypa in i lagstiftningen överhuvudtaget. Det är inte bra för någon, det är livsfarligt. Men jag tror att, precis som tidigare sagt, som Habermas har formulerat väldigt bra, att religionen kan vara en slags motivationsbakgrund till de politiska samtal vi för. Alltså, det är jag helt övertygad om att den rollen kan religionen spela. Själv så jag brukar kalla mig troende, men jag är ju inte kristen på något sätt. Jag tror inte ens att, jag brukar påpeka att jag tror inte ens att Jesus själv var kristen, så att man står ju på ganska säker grund där egentligen när man säger sådana saker. Och då blir det en slags konflikt mellan den sekulära övertygelse som jag har, så att säga, och samtidigt ett intresse för den religiösa erfarenheten. Men då menar jag att en uppgift som åligger oss som moderna människor är att våga leva i splittring, helt enkelt. Det är faktiskt en ganska viktig sak att vi kan leva i en splittring mellan det sekulära och det religiösa. Och låta det där befrukta varandra. Det tror jag är en väldigt bra sak att kunna göra. Sen är det väl så att jag skrev en bok om Olof Palme här för några år sedan. Och det som jag tyckte var så slående då, det var detta att jag ville liksom ge en annan bild av Palme som inte bara handlade om den unika stora personligheten, utan jag försökte se honom som en produkt av en människa, en unik människa som levde i symbios med en stor folkrörelse, helt enkelt. Det var det som gjorde en sån gestalt som Palme så viktig och övertygande. Och det är ju detta jag tror som idag saknas i det svenska samhället, och det gäller ju västvärlden överlag. Alltså sociala rörelser, folkrörelser, platser där folk kommer samman. Därför att när folk kommer samman och diskuterar med varandra, ofta ganska fördomsfritt sådär, då uppstår de viktiga vägledande principerna ur dessa samtal. Det är liksom samtalet som är grunden för det som sen ska bli de politiska värderingarna och till slut det som sker i de politiska partierna. Och det där, men jag ser den här, framförallt ser jag den här växande sprickan alltså mellan alla de insikter som var och varann, eller varenda en av oss bär på oss, och ett politiskt system som är ganska förstelnat. Du frågade tidigare om vilka förslag man inte kan ställa utan att bli tokförklarad. Och ett exempel på det är ju helt enkelt minustillväxt eller nolltillväxt. Det kan idag ingen ställa sig upp och säga i den politiska offentligheten. Inte ens Miljöpartiet kan göra det. För då vet de att då överfalls de nästa dag av hela det politiska kommentariatet och blir pulveriserade. Så att det finns en massa sådana tabufrågor. Va? En annan som frågar ju kortare arbetstid. Jag är helt övertygad om att om vi ska frigöra möjligheter för det här befriande samtalet, så skulle det vara en välgärning om vi kunde korta ner den generella normalarbetstiden i det här landet. Det skulle göra det möjligt för mer demokratisk verksamhet och sociala rörelser. Så man kan alltid hitta politiska ramlösningar som kan befrämja den här typen av fördomsfria samtal, faktiskt. Det tror jag. Och det här... Ja, det är bra. Applådera. Man får applådera. Om jag förstår det rätt, bristen är inte så mycket formulerad ideologi som samtal om idéerna, om vart vi ska. Ja, jag tror att det är så. Alltså, jag tror jag brukar säga det när det gäller vänstern och arbetarrörelsen, som är mina patienter, kan man säga. Så är väl problemet för de rörelserna inte ideologiskt, utan det är nästan organisatoriskt. Alltså, hur ska man få till situationer där människor träffas? Därför att när människor träffas, när det är 2, 3, 4, 5 och uppåt så många personer, så föds automatiskt en viss optimism, helt enkelt, som saknas, som går förlorad när man isoleras i sig själv och sitt eget medvetande. Mm. Och jag tror ju för min del att till exempel religionen, dess innersta hemlighet handlar om gemenskap, faktiskt. Alltså, jag skulle nästan kunna sätta likhetstecken mellan Gud och gemenskap. Vill du? Jag med. Håller ni med? Nu säger Göran här att det får inte rum. De här frågorna, de här stora, stora krisfrågorna, för det är de du talar om, får inte rum. Längtan efter ett annat liv, stress, omställning talar man om ibland. Får de rum i politiken eller får de inte rum i politiken? Ska de ha rum i politiken eller hör de till en annan arena? Vad säger ni andra? Marie? Jag tycker väl i och för sig att det som du säger, Göran, är väldigt, alltså det är sympatiskt och jag kan skriva under på väldigt mycket. Men samtidigt så är väl frågan om du inte är väl idealistisk. Det vill säga, det är väl bra att vara idealistisk. Jag tror du sa att du var just idealist. Men
Alltså, det är ju till syvende och sist så att i politiken så måste ju detta kombineras också med en beslutsfähighet. En förmåga att då komma till den här kompromissen som gör att man tar ett steg till. Och alltså, ibland så kanske vi hamnar i att allt detta goda, det blir liksom gott i sig själv, men vi glömmer att i att leva i den här ambivalensen, att föra det här samtalet, att bejaka mångfalden, men vi måste faktiskt fatta det här beslutet. Vi måste faktiskt ta det här steget framåt. Och då menar jag att det är just det som är politikens dilemma. Och det, mig tycks det nu som om svaret på det blir att politiken i meningen dess institutioner och organisationer alltså här, lämnar samtalet för sig själv och liksom går vidare. Därför att det blir så oerhört fokuserat på beslutsfähighet och samtidigt som samtalet då blir lite grann, kanske går på tomgång, börjar fragmentiseras, går in någon annanstans, handlar om andra saker. Mm. Och det är det där, jag är så mån om att täta den här relationen. Alltså, jag tror inte vi är så oense. Alltså, vad det handlar om att det där samtalet blir vanmäktigt och då blir ganska, kan bli populistiskt i värsta fall. Det kan bli sentimentalt, nostalgiskt, vad som helst. Men det fungerar inte längre som en påtryckare så att säga, eller en inspiratör, influens, impulsgivare för den politiska beslutsfärdigheten i sista hand. Därför att det är ju helt överens om. Om man inte har någon typ av realpolitisk insikt så är det nästan meningslöst att vi har samhällen så att säga. Det måste fattas beslut om vissa saker. Det viktiga är vägen fram dit till hur besluten fattas. Och där tror jag att det stora problemet idag är att vi fått en avbefolkning av hela det politiska landskapet. Det är verkligen det som är problemet. Förr i tiden kunde sitta några hundra personer och diskutera något viktigt i någon S-förening eller centerförening, och idag sitter det en tiondel så många och gör det, och då blir det färre trådar ute i samhället och så vidare. Och det blir ofta en mer vanmäktig diskussion också där alla klagar ohejdat på varandra till exempel. Jag ska bara säga, om ni hör konstiga ljud så är det min hund som ylar ibland där nere, tror jag. Hon tycker inte heller att de kanaliseras in i det här samtalet. Johanna? Alltså jag håller med om att de här frågorna behöver utrymme, och jag håller med om att det är vissa frågor som kanske inte får tillräckligt stor plats i politiken. Men samtidigt så kan jag inte riktigt hålla med om att de helt, att man inte skulle lyssna eller att de inte hörs. För att även om det är färre som sitter liksom i partierna och diskuterar saker, så är ju vi som gör det ute och träffar jättemycket människor och tar in liksom från alla håll i olika sammanhang. Civilsamhället är ju en jätteviktig del som sen tas med in i politiken. Och för mig så ser jag nog snarare någon slags problem i byråkratin och systemet kanske med partierna. Att man suddar ut allting som är viktigt och stort och som betyder äkta förändring på vägen, för att det är så byråkratiskt och tungt och det är så många regler och det är så mycket som ska igenom alla olika system. Men att det inte alls skulle höras eller lyssnas på eller komma in, även om man inte är liksom medlem i ett parti, det, ja. Men formerna förstör samtalet på något vis? Ja. Eller strukturen? Ja. Ulf? Det talas ju så länge om ideologiernas död, och det kanske det också hänger ihop med det att samtalet tystnar när inte visionerna, det finns några klara visioner. Men jag tänker mig att den religiösa tron kan fungera som en slags värdegenerator i samhället. Och då behöver vi gå tillbaka till inspiration från den religiösa tron. Det finns två stora frågor, tycker jag, som är väldigt politiska, men som samtidigt har väldigt mycket koppling till religiös tro. Och det ena är synen på skapelsen, alltså miljöfrågan, som är en stor gemensam fråga, som också är en politisk fråga, men som där den religiösa tron kan ge inspiration, för att vi har faktiskt ett ansvar hur vi umgås med världen. Och det andra är människosynen, alltså människovärdet. Och det gäller alltså allt ifrån genteknik till främlingsfientlighet. Och för att återkomma till Habermas, han menade att tanken på alla människors lika värde bottnar i den religiösa övertygelsen om att människan är skapad till Guds avbild.
Klipper vi av den roten kommer övertygelsen om att alla är lika mycket värda att försvinna. Det har man går så långt att han säger att den här övertygelsen kommer vi i västerlandet inte att kunna upprätthålla i längden. Och det och jag menar att man ska det här därför att en kultur måste ha rötter. Det kan inte så att säga leva den historiskt och utan rötter. Och de här föreställningarna om alla människors lika värde, de har inte kommit över liksom en natt, utan de har vuxit fram ur övertygelser om vad människan är, vad är ett gott liv och så vidare. Jag minns för en del år sedan när jag hörde vår nuvarande utrikesminister i en politisk debatt där han sa, det var apropå kriget på Balkan, att vad som är rätt och fel, det behöver man nog inte diskutera så mycket. Det är, liksom, det är klart, men jag tror inte det är så enkelt. Vad som är rätt och fel bottnar i hur vi ser på människan och hur vi ser på världen. Och där måste vi ha källor som inspirerar oss. Och där hör den religiösa tron hemma, därför att den kan, till skillnad från politik och vetenskap, ge en bild av helheten. Och det är en slags utopisk funktion, men i den religiösa tron är man, åtminstone om det fungerar väl, medveten om att utopin handlar om någonting transcendent. Vi kan inte bygga paradiset på jorden. Det kommer inte att ske. Men vi behöver de här visionerna om vad som är ett gott liv. Vad är det att vara människa och så. Och de hämtar vi därifrån. Sofia. Ja, nej, det var det här samtalet som jag tyckte var intressant. Och den här så att säga, sprickan mellan de faktiska besluten och samtalen som pågår. Och, så. Och mer som en input i de här samtalen då, och hur vi får dem att bottna i det som verkligen är på riktigt, fråga om liv och död då igen, och på tal om de här stora meningsfrågorna. Och det där igen, jag tror att det har betydelse vilket paradigm så att säga som vi identifierar oss med och som vi låter debatten födas inom. För så länge vi lever i den här mer då framgångsideologiska ideologin och låter samtalen föras inom en sån ram, så kommer de ju aldrig att bottna i de här frågorna och kunna förhålla sig till detta faktum att det handlar om just död och liv. Och sen brukar jag själv tänka att när man är många då, och det är mer som ett slags allmänt inspel, så ska försöka komma överens. Jag har övat mig lite på det där i kyrkornas världsrådssammanhang, som är ett sådär stort sammanhang där man verkligen möts liksom över hela spektrat, från de mest liberala till de mest konservativa, om vi ska säga då. Då har man ju anammat något som heter konsensusmodellen för beslutsfattande. Och det kan ju precis just bli det här totalförlamande, för man kan ju aldrig någonsin nå konsensus. Och hur kommer man då framåt och hur fattar man beslut? Och det man börjar tala mer om där, det är strategisk konsensus. Och det blir igen då liksom, när vi verkligen ställs inför faktum, de mest brännande ropen, vad är det vi bara måste gemensamt besvara som kyrkor i detta fallet då, eller som kristna, 2 miljarder kristna i världen. Så att där någonstans, alltså att återigen påminna om vilka är de mest brännande behoven, vilka är de starkaste ropen som vi bara måste svara på. Men det är väl så att det finns ju många vägar till att fatta beslut, alltså konsensusbeslut är en väg, men i vissa brännande lägen så tror jag verkligen att det som har hög legitimitet är majoritetsbeslut. Alltså om man är oense om någonting och inte kommer överens, så röstar man om saken, och den sida som får flest röster vinner, så att säga. Det har en oerhörd legitimitet det där. Och det ska man inte glömma bort. Alltså, problemet som jag ändå vill återkomma till, det är det här att den här beslutsfähigheten som du pratar mycket om här. Problemet är ju att praktiskt taget alla de beslut som fattas i svenska riksdagen eller i andra parlament, så att säga, bekräftar ju bara den färdinriktning vi har på samhället just nu. Ökad konsumtion, ökad tillväxt. Det är enbart detta som den här beslutsfärdigheten just nu medverkar till faktiskt. Jag vill påstå att det verkligen är så. Och där har du ett problem med, alltså jag har ingenting emot att vi till slut måste fatta beslut i brännande frågor och till slut eventuellt då i majoritetsbeslut helt enkelt.
Men när det där inte föregås av någon bred värdediskussion som är förankrad hos folkrörelser, sociala rörelser och så vidare, så blir det väldigt krasst uttryckt. Det blir inget tryck på politikerna att fatta andra beslut än vad som det allmänna förnuftet föreskriver. Och då blir det fortsatt väg mot ökade ekologiska problem till exempel, eller sociala orättvisor som vi ser överallt. Men det finns inga, jag vill bara säga att det finns inga enkla, det finns, vi måste ha många vägar, vi måste våga leva splittrade helt enkelt. Det tror jag är ett viktigt sak att säga. Jag skulle vilja gå tillbaka till det du sa om värderingarna, för det var just, det var, när jag sa att värderingarna är de som bär, så var jag ungefär ute efter det du betonade här med övertygelsens roll. Alltså att det ändå finns i grund och botten en djup övertygelse. Du talade om meningen med livet. Och så att säga, ju längre ner man dekonstruerar din föreställning, så förklart det finns en slags övertygelse om livets mening. Det är inte kanske sånt man sitter och tänker på en vanlig tisdag morgon eller så. Men vid olika tillfällen så får man kanske en anledning att liksom bottna i den här övertygelsen. Och då majoritetsbeslut i all ära, men det går inte att rösta om en övertygelse. Alltså det går att rösta om sakfrågor, men det går inte att rösta om en övertygelse. Vi kan inte här liksom i majoritetsmetoden bestämma vilken typ av skapelsetro som är den rätta. Den som förlorar kommer ändå inte att byta övertygelse, kan jag säga. Det är jag fullständigt övertygad om. Och jag tycker att det som, när det gäller det här till exempel med människan hans roll i världen, så är det ju att nästan alla religiösa föreställningar bygger ju på en skapelseidé, en tanke om människans ofullkomlighet, människans placering i världen, människans relation till sin omgivning, förvaltarskapstanke, alltså alla de här sakerna. Och det är klart att det är en annan övertygelse än övertygelsen av om att man är skapelsens krona och att man har rätt att utnyttja och använda sig av allt det som är oss givet. Alltså det är klart att det får väldigt olika konsekvenser. Jag skulle igen då vilja betona att det jag menar är inte att samtalet ska upphöra eller att man inte ska fatta beslut. Det var intressant det här med konsensus, att det ändå kan fungera. För att upplysningstiden lanserade ju hela den här idén om den gemensamma offentligheten, om den medborgerliga gemensamma offentligheten, och att det är där i det samtalet som just de här värderingarna genom en slags konsensusmetod extraheras, kan man säga. Vilka av de här övertygelserna kan ligga till grund för de faktiska besluten? Men det förutsätter ju att de här två världarna har kontakt. Och det är det som håller på att gå förlorat. Det är det jag är orolig för. Vilken är den gemensamma offentligheten i Sverige idag, där man diskuterar sånt, där det finns en sfär av... Ja, det finns en fragmentiserad och specialiserad sådan. Det finns en slags, vi talade här om vad du kunde, du vill inte säga något exempel på vad man inte kunde säga, men det är klart att det finns saker och ting man inte kan säga, därför att det finns en mediedebatt. Mm. Sen förs det en annan debatt, det förs en debatt förstås i, om vi tar den andra extremen då, i kommentarsfälten på nätet. Men det finns ju också en offentlig debatt på nätet. Det finns en offentlig debatt i riksdagen. Det finns en offentlig debatt på ledarsidor. Men de där håller på att glida isär. Alltså att man inte så att säga, för det här gemensamma samtalet. Mm. Jag menar inte att alla måste prata om samma sak. Men att det ändå finns en sånt här gemensamt utbyte. Mm. Utan det blir snarare, här pratar vi om detta och vi tycker detta om detta. Och vi gör på det här sättet. Och här pratar vi om detta och vi tycker detta om detta. Och så är politikens institutioner på väg någon annanstans. Johanna, du beskrev nyss att även om det är färre som är med i själva politiska partierna och pratar, så möter man ändå många. Alltså, hur är din bild av det här? Ja, nej, men ja, absolut att man lyssnar in och sådär och försöker då hitta på alla möjliga ställen, om det är i liksom debatten efter någon artikel på Aftonbladet eller om det är att människor möts i ett visst sammanhang och man sitter med där och lyssnar, och så försöker man ta in det. Men det jag tyckte var väldigt intressant som du pratar om nu är ju den här mediedebatten, som jag tycker är jätteintressant. Och vad är liksom lösningen på det här? Hur ska man göra så att människor får möjlighet att komma ut, att vi får ett debattklimat som gör att vi faktiskt samtalar med varann och försöker förstå varann, istället för att det blir en liksom rubrikskapar diskussion som inte ger oss någonting överhuvudtaget?
Och det tror jag också är en del i att få bort det här att klistra på någon liksom, att man är galen för att man säger någonting. Alltså hur får vi bort det? Jag har inget svar på den frågan, men jag tror att det är enormt viktigt för utvecklingen i samhället, verkligen. Men du kanske har någon talare. Kör. Ja, jag har ägnat några år här att plöja igenom massa neurobiologiska utredningar här om alltså det är ett nytt forskningsområde som har kommit här om hur människans hjärna fungerar och sånt där. Och då verkar det faktiskt vara så att det kan mycket väl vara så att vi, våra psyken, våra hjärnor är ungefär gjorda på det sättet att vi kan hantera en grupp på kanske 100-200 personer där vi verkligen får nära relationer, vi kan föra ett förtroendefullt samtal. Det är liksom den naturliga utgångspunkten egentligen för mänskliga gemenskapsformer, va? Och jag tror ju, det är därför jag alltid tror på den här folkrörelseidén, därför att om man tittar på den konkret så handlar det inte om att det var 1 miljon människor som träffades varje dag på en viss torg eller någonting, utan det handlar om 40 personer, det handlar om 100 personer, 200 personer på något litet möte eller församling eller någonting. Och i de situationerna så inövas man kanske i ett sätt att umgås med varandra, att ta varandras ståndpunkter på allvar och så vidare, som sen kan, man kan dra nytta av i den större politiska offentligheten, va? Och det är det här som jag tycker i hög grad har gått förlorat idag, va? Därför att den stora inövningsläroprocessen, sociala läroprocessen, är inte lika vanlig idag. Vi har fått ett mer privatiserat medvetande. Folk tänker ju mer på hur det ska gå med räntorna än vad de tänker på någonting annat egentligen. Och hur det ska gå med kök. Vem var det som pratade om kök? Inreda kök. Det verkar ju vara huvudfrågan egentligen i all vårt medvetande. Och det tror jag beror på att vi har blivit isolerade i våra enskilda psyken. Och vi behöver de här gemenskapsformerna där det kanske är 50-150 personer som en sorts sociala läroprocesser. Mm. Sofia, du har vilket. Nej, men på ena sidan, om vi nu har ett mediedebattklimat som gör det omöjligt då att framföra vissa åsikter eller positioner, så har vi precis den här andra sidan då, som jag var inne på, kan man ju säga också, med min sjunde tes. Alltså att vi inte, att vi lever i ett samhälle där man inte vågar värdera då och värdera kunskap och skilja på värdefull kunskap och annan kunskap, och att all kunskap är lika bra, alltså Shakespeare är lika relevant som Melodifestivalen som, ja, exempelvis. Och då, det är då den här tomheten återstår, för då kan vi inte längre överhuvudtaget dela våra världar. Om man bara liksom, aha, okay, det är okej för dig och du tycker så, aha, okay, och jag tycker så här, och det blir liksom kränkande, hela den här kränkhetskulturen som vi ju pratar om så mycket, alltså att man inte vågar ifrågasätta, bryta åsikter, för att då kanske man kränker den andra. Det är ju väldigt, väldigt allvarligt om man överhuvudtaget ska kunna komma framåt i någon slags gemensam vision eller... Vill du ha en kanon där Shakespeare står över? Eller är det snarare idén om att man måste kunna säga till varandra, jag tycker Shakespeare är viktigare än Melodifestivalen? Ja, men eller exakt, tvärtom? Exakt. Ja, men och det som Maria varit inne på här nu, med fler, liksom mycket mer kring värderingar. Ja. Dygder tycker jag till exempel. Jag måste säga att det är just det här tycker jag är jobbigt i och för sig att höra att du säger. Om det bara fanns två dramatiker i världen, Shakespeare och Ibsen, ska ni ge fan på, eller på att säga, att den ena skulle betraktas som värdelös skräpkultur och den andra skulle betraktas som högsta formen av kultur. Därför att det är ett hierarkiseringssystem där som, och det har inte så mycket, jag är estetisk nihilist, det går inte vara någonting annat. Därför att det är andra krafter, det är klassamhälle, könsstrukturer och så vidare som avgör vad som är värdefullt, va? Du hör hur hopplöst det här är. Ja, fast samtidigt så har ju du en åsikt där då. Mm. Och det är ju den som är viktig att framföra. Ja, speciellt den. Ulf. Jag skulle vilja gå tillbaka till en annan klassiker, nämligen Aristoteles, som säger att alla människor längtar efter kunskap. Och jag tror inte att det kan finnas någon lösning i att man på något sätt, så att säga, stoppar den här längtan efter att förstå saker och ting. Alltså, precis som man inte ska stoppa vare sig produktionen av ny poesi eller litteratur eller musik eller vad det nu än må vara. Alltså, vägen framåt kan självfallet inte vara någon slags begränsning av vår estetiska och intellektuella nyfikenhet eller så. Det går absolut inte, utan det handlar ju om människans kreativitet och så, det kan man inte göra. Men däremot tror jag att det gemensamma, det har väldigt mycket mer med värden att göra än med att man kan samma saker.
Jag har vänner som sysslar med saker som jag begriper inte hur de kan hålla på med det där. Och jag begriper ingenting om vad de håller på med. Men vi har gemensamma värderingar. Vi har en syn på vad en människa är. Vad det är som gör livet värt att leva. Mm. Och det binder samman mycket mer än att vi... För att vi kommer att få ett samhälle där med en kunskapsexplosion och det har vi inget rejält val heller, utan det kommer att bli så, och jag tycker det är bättre att se det som det är någonting positivt. Mm. men det gemensamma som vi verkligen behöver det måste bottna i att vi delar någon vision om vad ett gott mänskligt liv är och sådana saker. Delar vi den visionen då? Delar vi en vision om vad gott mänskligt liv är? Vi kan ju inte dela den annat än i samtal. Mm. Så det är klart att sånt måste verkligen komma i samtal. Men jag gissar att vi har vissa värden som är åtminstone väldigt, väldigt spridda. Och som vi kan... Men sånt, jag tror det är inget man har så att säga, inlåst i ett skåp. Nej. Och löst för alla tider. Även det kräver ett samtal förstås. Johanna? Nej, men, ja, jag tänkte lite på det här som du sa om att folk bara bryr sig om sina kök och att det är för många. Ja, men att människor liksom inte skulle vara intresserade av politik längre, att de har tappat det eller att de har... Och jag vet inte om jag håller med om det alls faktiskt. För att när jag pratar med människor så de kanske inte pratar utifrån jag är liberal eller jag tycker så här om A-kassesystemet. Men de bryr sig ju enormt mycket om hur de ska kunna leva sina liv eller alltså en massa olika frågor. Och att de bryr sig om sina kök är helt fine med mig. Men jag tror också att de absolut flesta bryr sig om politik också. Fast bara det att de klär det i andra ord än vad vi som kanske jobbar med det eller håller på med det här hela tiden gör. Så det, jag håller inte helt med om det. Men också en sak om medieklimatet, och det är, tror jag har att göra med det här att det händer ingenting. Vi vill prata om visioner, vi vill prata om hur ska vi göra de stora förändringarna. Och då måste vi ju ha politiker med det system som vi har idag som vågar också stå för saker och som vågar sticka ut näsan och hakan och säga att ja, men det här... Jag vill dit. Det är en jättejobbig fråga, men det här vill jag. Och där tror jag att medialogiken och mediedebattklimatet gör det jättesvårt. Det vet man om man har varit nära Centerns programförslag. Ja, det vet man verkligen. Mm. Det är jättejobbigt när folk blir superarga och när journalister ljuger om en. Mm. Då är det inget kul att vara politiker på riktigt. Och det tror jag hela samhället borde ta sig en funderare kring. Mm. Att hur ska vi kunna ha politiker som faktiskt gör någonting överhuvudtaget när det är så här? Ja, men jag håller helt med dig när du talar om det här med att människor är politiskt engagerade. Det är ju precis så. Det är precis det jag menar. Och det är det som är problemet. Det vill säga, det är inte engagemanget som är problemet. Utan det är just att politiska partier och organisationer förmår att ta till sig det här. Därför att de politiska partierna idag har ju tappat väldigt mycket av sin artikuleringsförmåga, aggregeringsförmåga, kanaliseringsförmåga för precis det här. Därför att man lite grann lever kvar i att det gjordes på ett visst sätt. Och så ser man inte det här engagemanget som finns idag. Det är precis det jag menar. Det är inte medborgarna det är fel på. På sätt och vis är det inte partierna heller. Utan det här är en ömsesidig problematik där man måste hitta en gemensam arena. Och det tror jag är jätteviktigt. Därför att engagemanget, precis som du säger, det finns ju där. Men risken är, jag tycker det är då en risk, om det bara blir köken istället för samhället. Sen skulle jag vilja säga, eftersom vi nu är redan inne på de gamla grekerna och klassiker och så... Så kan vi väl ta upp en annan, Sokrates och majeftiken och barnmorskekonsten. Och det har att göra med det som du var inne på också. Att jag tycker att kanske religiösa samfund på ett särskilt sätt skulle kunna ha ett ansvar för att just idka den här barnmorskekonsten i samhället. Det vill säga att förlösa våra värderingar. Vi diskuterar A-kassan till exempel. Att ungefär som jag gör när jag handleder studenter, bara envetet fråga, och varför det? Och varför det? Och varför det? Och varför det? Tills man kommer till den här grundläggande, fundamentala, principiella värderingen. Jo,
därför att jag ser på människan så här. Det är därför jag vill ha en a-kasse, höjning, sänkning, förändring, vad det nu är för någonting. Och det tycker jag är, alltså på det sättet så kan vi ju få samtalet att fortfarande handla om sakfrågor, men ändå se de här principerna. Och det kanske är så att många religiösa organisationer och samfund har en mera, ja, en större vana helt enkelt att ställa de här frågorna. Och att det också finns ett, man ska ha ett rum att ställa de här frågorna i. Det är inte säkert att riksdagen är den självklara platsen att göra det, utan det kanske är kanske i ett kyrkorum eller ett kvällsseminarium eller någonting motsvarande. Och det tycker jag är viktigt, därför att om ingen gör det så kommer vi bara att prata om a-kassenivån och så slåss vi om hur, om det är 10 kronor mer eller 10 kronor lägre, eller om det är 20% eller 17%, va? När det egentligen handlar om grundläggande värderingar. Där men... fick vi äntligen ett litet recept på hur vi ska lösa det här problemet. Man ska ställa de frågorna. Jag tror Sofia var först och sen. Ja, nej, men jag tycker att det är jätteintressant och vill egentligen haka på det och fylla på med att man måste också våga stå kvar då och lyssna på svaren. För att det är väldigt lätt att hålla på och ställa varför-frågor, men det svåra kan vara att höra liksom svaren. Och när den formuleras och när så att säga hela sanningen formuleras, då krävs det liksom modiga vittnen, tycker jag om att säga, som vågar stå där och höra det utan att direkt på det sättet värdera det, utan att våga ta emot den. Kan man säga så? Ja, men det var en bra metod där, tror jag. Där, varför tills man kommer till det. Och då är det, kan man komplettera med mängder av olika perspektiv. Alltså, någon vill höja a-kassan, någon vill sänka den. Och alla de där åtgärderna bör också ses utifrån ett maktperspektiv. Hur förändrar detta makten för enskilda individer och hur förskjuter det makten mellan olika kollektiv i samhället? Om vi tar a-kassan så är det ju så att ju starkare a-kassan är, så ger det makt åt hela löntagarkollektivet, så att säga. En bättre förhandlingsposition i alla lägen. Och de där maktperspektiven, de tror jag knappast att kyrkan har så mycket att säga om egentligen. Utan det är andra vanliga politiska ideologier som måste diskutera detta. Liberaler, socialister, framförallt socialister och andra. Om jag säger så. Nej, men allvarligt talat, därför att en av de stora problemen, och då har jag kopplat det här med köksfrågan, så att säga, det är detta att vi har en tendens att fråga oss vilken effekt en politisk åtgärd har för en viss plånbok, så att säga. Och vi måste lyfta den till att inte bara handla om individer, utan det handlar om alltså maktförhållandena i hela samhället. Och a-kassan är ju en sådan fråga som handlar om hela samhället. Det är inte bara en fråga om hur det går för Kalle där borta eller någon annan när man höjer eller sänker, utan det är ett maktperspektiv för hela samhället. Och det tror jag de vanliga ideologierna måste diskutera. Johanna. Nej, men det var ju just det här att varför måste det vara just de religiösa samfunden som lyfter de här frågorna? Ja. Det var ju exakt det vi försökte göra i Centern med vårt idéprogram. Prata om vad är grunden för det vi tror? Varför säger vi så här? Och det enda vi fick hela tiden, det var ju, ja, men vad vill ni med den här specifika frågan? Mm. Vad vill ni i den där specifika frågan? Nej, men vi vill inte prata om det just nu. Vi vill prata om grunden. Varför vill vi åt ett visst håll? Eller varför tycker vi på ett visst sätt i en fråga? Det är hela grunden, idéerna. Och då fastnade det hela tiden. Ja. Det är de där små, små spetsgrejerna. Det var det man lyckades med. Och då är frågan, hur ska de religiösa samfunden kunna lyfta den frågan på ett större nivå? Ja, men ärligt talat, var det inte så att problemet för er där, det var väl detta att ni kommer där i det programmet utan att ha frågat en enda person utanför centrala Stockholm? Jag tror att du har helt fel. Ja, såklart. Bara som en direkt replik. Jag tänkte just att de religiösa samfunden kanske har lite högre i tak, kanske lite bredare rum än vad Aftonbladets ledarredaktion eller Skånska Dagbladet eller vad det nu är för någonting. Alltså att det kanske finns en större tolerans helt enkelt för just den typen av frågor. Men det kanske är fel. Det är fantastiskt i så fall. Sofia. Jag går igång där på kyrkan och makt och kan ju samtidigt hålla med om att vi har inte världens bästa historik som samlad kyrka i världen, när vi har allt för ofta ställt oss på maktens sida och lierat oss så att säga med de maktmäktiga. Samtidigt så tror vi på en Jesus som alltid vänder på perspektiven och satte de fattiga främst och barnen främst och omvänder och ifrågasatte hela tiden den där hierarkiska makten. Så vi har ju all möjlighet. Ös på bara. Ja, vi gör det. Vad säger du om det, Ulf som är från den stora kyrkans
perspektiv. Ja, katolska kyrkan är stor. Internationellt sett är hon stor. Och historiskt är hon naturligtvis hon format Europa och inte bara Europa. En stor del av världen har katolska kyrkan varit med och format. Ja, men det finns ju många, många exempel på hur kyrkan tar parti för de mäktiga. Men det finns många, många exempel på det tvärtom. Alltså det finns allt helt enkelt. Och det är klart, är man världens största religiösa samfund och har en 2000-årig historia, då hittar man allt, givetvis. Men så att det finns exempel på allt. Och det finns exempel på där till exempel Johannes Paulus den andra påven betydde väldigt mycket för järnridåns fall. Utan hans stöd till solidaritet i Polen och den väldiga inspirationskälla som den katolska tron var och som påven symboliserade, så är det, vet vi inte hur det hade gått. Vad vi vet är att även så att säga, från den andra sidan, även en Gorbachev har sagt att Johannes Paulus den andres engagemang betyder väldigt mycket för det gamla diktaturen, alltså öststatskommunismens fall. Så att, och tänk på, men det finns många sådana exempel. Så katolska kyrkan har naturligtvis en historia av både och, men det är vad Jesus säger också. Även alltså, kyrkan ska inte heller idealiseras naturligtvis. Kyrkan är precis som andra mänskliga gemenskaper en blandning av allt möjligt. Och som Jesus säger i en liknelse, vetet får gro tillsammans med ogräset. Därför det är inte vår sak att vara slutgiltiga domare över historien. Det är Guds sak. Och därför så motsatsen är så att säga sekten, de perfekta, de som har den perfekta lösningen för allt. Och det slutar i totalitarism. Som trädgårdsodlare kan väl tillfoga att ogräsen har ju fått en renässans på senaste 10 åren. Själv odlar jag både kirskål, brännässlor och hundloka. Hundloka ställs nu ut på Chelsea Garden någonting i London. Så ingen vet i slutändan hur det går med ogräs och gräs. Gräs och vete. Men om man talar om sånt som är svårt, man kan ju också tänka sig att en kyrkas roll eller en religiöst sammanhangsroll på något vis skulle kunna vara att utifrån en annan position, jag vet inte om det är så, men ändå ifrågas eller säga saker utanför den ram som går i politikerspråk, i politiken i den trängre meningen, så är det ju ganska vanligt att man avfärdar saker som orealistiskt. Det må vara då saker i Centerns idéprogram, eller det må vara nolltillväxt eller vad det nu är. Jag tänker så här, vad skulle hända? Vad händer om man, alltså i en partiledardebatt till exempel, skulle säga någon säger att vi ser de oerhörda problem med stressrelaterade sjukdomar som finns i Sverige och vilken bomb det är, vilken tickande bomb det är, vilka problem vi kommer att få för att vi är för stressade och därför så föreslår vi en arbetstidsförkortning eller stängda affärer på söndagar. Vi måste ha vilodag. Vad skulle hända? Finns det möjlighet i politiken att säga sånt? Eller finns det möjlighet för någon annan att säga sånt? Jag kan bara ge ett exempel. Och det är, i Tyskland är det så att jag tror det både från evangeliskt håll och från katolskt håll. I Tyskland är det så att det är kyrkan som betyder oerhört mycket för att man fortfarande har stängda affärer på söndagar. Och kyrkan argumenterar just utifrån detta. Vi behöver en vilodag. Och det är faktiskt så att kyrkorna där är de som har verkligen tyngd bakom ordet och som därför fortfarande fortfarande lyckas med detta. Det är ju ingen given lösning på problemet, men som en lösning. Ja, Johanna. Nej, men jag tänkte mer på återigen, ja, var är det politiska samtalet? Man kan ju sitta med i en debatt i riksdagen och höra de allra konstigaste saker.
där skulle någon definitivt kunna säga en sån sak till exempel. Utan att det skulle bli några överdrivna reaktioner med att oppositionen skulle gå upp och säga någonting om att de inte höll med och så, eller tvärtom då, alltså den andra sidan. Och så i någon politisk arena så finns det absolut plats för det här. Och då är vi ju tillbaka igen i media. För att jag tror att det vi pratar om här när vi pratar om politisk debatt, det är politisk debatt i media. Att kan man säga det och hur blir det då behandlat? Och sen sprids den bilden ut. Men nog sägs det konstiga saker både i riksdagen och på en massa andra ställen i den politiska diskussionen. Liksom. Udda. Ja, det var därför jag gjorde så här. Utanför ramen så att säga. Ja. Nej, men, och just det perspektivet då med en vilodag på tal om att den inte är så udda då eftersom omställningsrörelsen, miljörörelsen globalt just lyfter de där perspektiven kring en köpfri dag och så. Så det tror jag att vi att det, den, där skulle kyrkorna kunna spela en, faktiskt också knyta an till en fråga. Men sen det som också är ett problem i det här liksom både och som vi hela tiden har diskuterat med å ena sidan liksom att man inte vågar ifrågasätta den andras kunskap, å andra sidan att man inte kan säga vad som helst i den mediala debatten, så är det ju ett problem för kyrkornas del tycker jag att det finns en sån religions okunnighet då. Religionsrädsla pratar vi ibland om och där det liksom hela tiden blir suspekt och fortfarande någonting som man vill tona ner. Så det här som ni har varit inne på med att kunna se religionen som en drivkraft i politiskt, det känns ju inte som att det i nuläget i Sverige finns en sån öppenhet för det. Så mer Heidegger då, helt enkelt, också i det offentliga politiska samtalet. Så det är väldigt tur att vi sitter här. Mm. Att vi har det här seminariet är ju tur. Heidegger. Habermas, förlåt. Heidegger är mer problematisk, vill jag påstå. Jag tror att vi ska göra så att innan vi avrundar någon så ska vi se om det finns några frågor. Eller där nu finns till exempel en fråga. Det finns en mikrofon. Säg gärna vad ni heter och håll frågan kort. Jag heter Mattias. Jag kommer från Socialdemokratiska studenter. Och jag funderar lite på eller begreppet frihet som nämndes lite kort i början där av Johanna, tror jag. Men jag tror ändå att det är något som är ganska grundläggande för oss alla, men att det snarare kanske handlar om hur man definierar begreppet. Medan det idag känns som att det mycket handlar om valfrihet snarare att kanske välja mobilabonnemang eller vårdcentral. Vilket tror jag också skapar mycket ångest och att det kanske är dags att diskutera lite mer kring frihet och vad det egentligen betyder. Kanske snarare om liknande förutsättningar, att det ska spridas och inte begränsas av ekonomiska förutsättningar och så vidare. Så det vore lite intressant att höra om era tankar just kring frihet. Någon får ju ge en tanke om frihet. Inte jag kan bara säga kort, alltså, jag tycker det är helt riktigt. Alltså, jag tycker att man bör inte diskutera frihet utan att i samma andetag diskutera jämlikhet. Det är två syskonbegrepp, menar jag. Jämlikhet är ett sätt att fördela frihet till exempel, vilket många marknadsliberaler glömmer bort. Så att frihet är ett omistligt värde, det är ingen tvekan om det. Och alla, det som du kommer från SSU har ju detta naturligtvis som en portalidé. Men den andra portalidén, och det går aldrig att reda ut exakt hur de hänger ihop, va? Men det måste alltid diskuteras i samma andetag. Jämlikhet och frihet hänger ihop. Vad säger ihop. Du om det, Johanna? Ja, jag håller med. Jämlikhet och frihet hänger ihop. Sen är frågan vad man menar med jämlikhet. Nästa steg. Jämlikhet i utfall helt enkelt. Alltså att vi ska ha ganska lika omständigheter. Och jag tror ju på jämlika förutsättningar. Jag tror att det är en absolut grund i det här ideologiska samtalet. Alltså vad är det man tror på i grunden och vad är frihet? Jag tror det är jätteviktigt. Det är varför frågorna ska ner dit. Så att säga. Ja, och det är ju dit jag tycker vi måste nå mycket mer i den svenska politiken. Att kunna diskutera det här och att folk också förstår vad vi menar. För då behöver vi inte prata om varje sakfråga så mycket som vi, att människor förstår vad vi tycker i varje fråga på grund av det. Men jag vill också kort säga bara om valfrihet där, att jag anser att det hänger ihop. Har vi frihet så kan ju människor sedan välja att inte välja. Medan vi som vill välja kan göra det. Samtidigt som om vi diskuterar frihet så är det ju liksom fint att lägga till ansvar. Eller man skulle kunna säga åtagande som ett tredje ord. Alltså att man har ett ansvar gentemot den andra.
Och det balanserar också hela tiden friheten, skulle jag vilja säga. Och då skulle jag vilja lägga till frigörelse, som jag tycker är ett egentligen vackrare ord än frihet. Därför att det handlar om att frigöra från hämmande strukturer, från begränsningar, från alla typer av repression, hierarkier och så vidare. Det är naturligtvis ett idealt tillstånd, men frigörelse tycker jag är ett centralt ord för mig. En till fråga. Filip Jonsson heter jag. Jag är pastor i Ekumeniska kyrkan i Förskingringen, så jag är kommunpolitiker för Miljöpartiet nu. Jag ser partipolitik som grundat i ideologier och egentligen religioner på samma skala, men i olika ändar av skalan. Därför att all politisk ideologi har en existentiell kärna. Och alla religionsgrundare av oss kända hade en politisk agenda också. När människor bara blir sakpolitiskt engagerade i sin egen närhet idag och går på en fråga i taget, så tappar man den existentiella kärnan som kyrkorna och de politiska ideologierna har gemensamt. Det ligger en utmaning i det. Hur kan vi möta den? Någon som kärnfullt och kort svarar på hur vi kan möta den utmaningen? Vi kan inte möta den, det är bara att ge upp. Nej, men alltså, jag känner igen det där. Jag träffar många, inte minst miljöpartister, som kan känna sig förtvivlade när de sitter faktiskt och bestämmer i kommuner och tvingas gå med på agender och så vidare. Och det enda lösningen där, det är ju helt enkelt att okej, okay, man får kompromissa i det politiska livet. Det går inte att komma undan detta, men man måste våga vara, som jag sa tidigare, splittrad och faktiskt våga försöka föra de där andra större diskussionerna om djupare mål och så vidare i offentligheten och med sina vänner och sina meningsförändras. Alltså man måste försöka gå på två ben helt enkelt och inte bara hoppa fram på ett. Vi hinner med en fråga till och du var bakom där, tror jag. Jag tror det var bakom, förlåt, jag tror det var bakom där. Så. Jag är ledsen. Jag tycker dessutom det är läskigt att ställa frågor. Jag kan inte ens formulera det som en fråga. Jag skulle kunna vara smart och omformulera den, men det är ju egentligen en synpunkt som jag har. Jag heter Karin, jag jobbar med ledarskap och organisationsförändringar i vanliga fall. Och det är första gången som jag är i Almedalen. Och när jag sitter här och lyssnar så tänker jag att det här är frågor som berör oss alla som är här. Och där vi på något sätt, vi är ju alla experter på oss själva. Och jag hör, du pratar om folkrörelse. Jag har inte tänkt på det som folkrörelse, men visst är det det. Att det är, om det ska ske en förändring, om man ska få ett engagemang, så behöver man komma ifrån det som är ett intellektuellt liksom bollkastande, som debatter är till exempel. Man behöver bli berörd som människa, och det blir vi bara i dialog och bara i samtal. Så istället för att säga det som en fråga, så säger jag nu som ett påstående att som första gångsvarande i Almedalen, så tänker jag att alla de här mötena som vi har här är ju utmärkta tillfällen att få dialog. Att ni väcker ju jättemycket idéer med bara ni pratar, och att bara att man skulle kunna sitta här och prata tre och tre, så att det blir mer ett bollande emellan. För det, man behöver vänja sig också med att vara i dialog i det här. För vi är så tillvanda på debatter där man får en käftsmäll och där det gäller att akta sig för vad man säger. Ja, kan inte jag få kommentera det, snälla? Jättekort. För ja, men alltså jag håller så helt med dig. Och det var en av anledningarna till att jag tackade ja till den här debatten. Det var faktiskt för att den hölls i den här typen av sammanhang där jag förstod att det antagligen kommer bli ett trevligt samtal, just där vi försöker förstå varann. Jag tycker den partipolitiska debatten där man bara försöker slå varann i huvudet är helt meningslös och ger oss ingenting. Och jag tror att ett sätt att komma vidare, det tror jag är ökade personval, för att komma lite ifrån partipolitiken som jag tycker har stannat av och blivit ganska meningslös. Fler mötesplatser och mer samtal åtminstone. Man kan också tänka att vi har varit inne på vad religion har. Det är roligt att det var så många som reflekterade runt religion i början. Där. Vi höll rubriken fri från det. Men det kanske rummet och det kanske är sammanhanget som gör det. Men vi har varit inne på vad religionen, vad kyrka och så vidare kan bidra med. Jag funderar ibland också på om det inte det som man har i en kyrka eller i en religiös tradition, det är också praktik. Man gör saker, man har vanor och rutiner, man har kultur, man har i kroppen nästan. Man sjunger tillsammans.
det formerar också ens världsbild väldigt mycket. Man gör saker. Och jag tänkte att vi ska sluta med kultur. Vi ska få höra en dikt av Göran Greider. Han får därmed sista ordet. Ja, det var han som bad mig. Ja, det är jag som har bett honom. Ja, precis. Det är inte på något annat sätt. Som en liten påminnelse. Någonting ytterligare att ta med i samtalen som jag hoppas ni för vidare utifrån detta samtal som förts ställföreträdande. Jag valde en dikt som jag trodde skulle passa en kyrka. Så anpassningsbar jag. Det finns på våra liv en vattenstämpel, den vaga skuggan av ett äkthetsintyg. Jag kände en doft av nystrukna kläder. En katt slumrade på skrivbordet där dessa rader skrivs ner. En tonåring slog i en dörr och ilskan växte till ett levandets tecken. Det heliga livet är så enkelt. Det finns en vattenstämpel på våra liv, en blyertsgrå hemlighet dold i det vita. Vardagslivet höll mig levande, höll mig som en mor håller sitt barn. Jag satt som en fågel på en gungande gren i vinden, men kände mig ändå trygg. Mina dagar är så få, men när det alldagliga delas kan just det alldagliga få dagarna att vila på stilla, utbredda vingar. Det gemensamma är ett kyrkovalv. Jag stiger in där tyst i den frasande sommarmorgonen och märker hur jag plötsligt viskar av ofrivillig andakt. Det som viskar är det gemensamma, det delade livets gnistrande tecken. Det finns en vattenstämpel på våra liv, den vaga skuggan av ett äkthetsintyg. Tack. Då vill jag tacka panelen. Tack David också som har modererat. Och vi har en symbolisk gåva. Det är muffins formar, bakformar. För att initiera fortsatt samtal. Fika brukar vara ett gott medel för att fortsätta goda samtal. Så tack så enormt mycket. Ni ska få det här alldeles strax. Och jag vill också tacka er som har varit här. Och hälsa er välkomna tillbaka. Redan här klockan 16 fortsätter det med seminarier här, och då är det Socialdemokrater för tro och solidaritet som har seminarium här. Sedan ikväll är det mingel här i kyrkan, och då kommer det att handla om religionernas roll i fredsskapande och kyrkornas globala vecka. Och jag kan tala om att det här minglet kommer att ha den bästa musiken ikväll här i Almedalen. Det är jag övertygad om, för då kommer Dimitri Kejski att vara här och sjunga. Välkomna tillbaka, och nu vill jag tacka panelen och ge dem ännu en applåd.